Har du en fråga så ställ den till mig, så lovar jag att jag ska svara till dig. Fråga Challe på vardalesbisk.nu. Vardalesbisk.nu. Hej människobarn, mitt namn är Charlotte och det här är Vara Lesbisks YouTube-kanal. Och Fråga Challe som riktar sig till unga, flator och lesbiska. Vi börjar med en fråga från L. Hej hej, jag är en tjej på 15 år som har ett problem. Alla i min klass har någon gång varit kär i någon. Eller i alla fall varit kär i en kändis. Medan jag aldrig har haft känslor för någon. Jag har aldrig haft känslor för varken killar eller tjejer. Så nu till min fråga. Är det normalt att vara 15, snart 16 och aldrig haft känslor för någon? Jag har inte en aning om hur det känns att vara kär. Så än en gång, är detta normalt? Kram. Svar. Klart det är normalt. Jag har kompisar i min ålder som är över 20 som aldrig har varit kär. Eller förälskad. Man kan ju tycka att folk är snygga, söta, coola. Så, men man behöver inte vara kär för det. Det kan betyda att du har svårt för att bli kär helt enkelt. Svårt för att binda dig liksom. Sen när du blir äldre kanske du blir kär. Det kan ju variera väldigt mycket. Det kan komma som en sån här, en vacker dag liksom. Men du ska absolut inte vara orolig och rädd. Även om de flesta har kanske varit kär och sådär. Det kan ju bli som en stress också. Typ shit, jag måste bli kär. Och då är det ännu värre. För att då så liksom jagar man upp sig själv och man tänker på det hela tiden. Men det är i alla fall inget onormalt, så du kan vara lugn. Sen kan det ju finnas anledningar till varför du inte blir kär. Det kan vara så att du har blivit illa behandlad. Eller att du har kanske jättelåg självkänsla eller självförtroende. Så du känner att du inte vågar liksom släppa någon in på livet, så att säga. Så att säga. Som jag alltid säger. Sen kan du vara asexuell. Jag är så jävla dålig på det, just det där med asexualitet. Ifall det är att man inte kan bli, eller att man inte gillar sex, eller att man inte kan bli kär. Men om du tycker att det är jobbigt att du inte kan bli kär, då kan man säkert fixa det på något sätt. Förlåt om det här svaret är lite luddigt och dumt, men jag vet inte. Jag vet bara att det är väldigt normalt att vara i din ålder och inte vara, ha varit kär. Det är många som inte har varit det. So be calm. Då har vi nästa fråga från A. Fråga Charlie är grymt. Tack. Jag bara undrar om du har till exempel en YouTube-kanal med alla avsnitt, eller om du skulle kunna fixa en sida på bloggen som de olika kategorierna där uppe på hidern, bilder, festligheter, lesbiskt och så vidare, där man kan se alla avsnitten. Kram. Och ja, alla mina videos ligger ju upplagda på youtube.com/varalesbisk. Så gå in dit och prenumerera ifall du vill, eller bli vän med sidan. Sen så ska jag fixa om bloggen lite grann när jag kommer tillbaka från våran resa om några veckor. Och lägga till en liten kategori och sådär. En fråga från E. Hej, så länge jag kommer ihåg har jag gillat tjejer. På mellanstadiet var jag sanslöst kär i en av våra lärare. Och nu i högstadiet har jag varit tillsammans med fler tjejer. Har liksom aldrig varit killar för mig, ingen tvekan om det. Har inte heller haft problem att komma ut med det. Jag får ofta höra sånt som att det kan man inte veta i din ålder. Och ibland får jag också höra att vissa kommer in i sådana perioder i puberteten då man bara inbillar sig att man gillar samma kön, att man egentligen är straight. Det får mig att tänka, kan det verkligen vara så? Jag har ju aldrig gillat någon kille eller känt mig attraherad till killar heller. Kan det vara så att jag är inne i en period fast jag känner mig så säker? Tack om jag får svar. E. Hej E. Men alltså, det är vanligt att man har perioder i din ålder och lite yngre. Att när man tänker ifall jag kanske är något annat än straight. Men sen, det är ju inte lika vanligt att man kommer ut med det när man är så ung och att man träffar tjejer och är tillsammans med dem och sånt där. Och därför så är jag ganska säker på i alla fall att det inte är en fas för dig, eller att du bara inbillar dig. För att man, visst kan man kan inbilla sig saker, men ifall man har varit med massa personer och känner sig ändå så säker som du, så tror inte jag att man kan kalla det för en fas liksom. Visserligen så kan du absolut gå tillbaka till, eller tillbaka om du ens har varit där, men du kan ju träffa någon kille sen när du blir lite äldre och så. Du behöver ju inte stenhårt säga att du är lesbisk än, eftersom du är rätt ung och sådär, men jag vet inte, jag gjorde ju det när jag kom ut när jag var 15.
typ direkt kom ut som lesbisk liksom. Även om jag kanske inte var 100 000% säker. Mm. Alltså inuti mig själv så var jag ju säker. Men det kan mycket väl vara så att jag träffar en kille om 10, 20, 30 år och blir kär i den. Men jag vet inte. Alltså det känns ju inte riktigt så. Sen så får man ju ändra sig. Jag menar, det är ditt liv och du har freedom of speech liksom. Och jag vet inte, jag tycker att det verkar som att du är väldigt säker på din läggning. Och det är inte så jättemånga som är det i din ålder, tror jag. Vilket är underbart, att du vågar stå för det och vågar komma ut och vågar ha flickvänner och vågar leva det livet som du vill, i alla fall för stunden. Så, grattis till dig. Jag önskar att jag hade det, kunnat det. Hanna skriver, svårt att skilja på kärlekskänslor och sexuella känslor. Jobbigt när man bara känner antingen eller för en person. Tycker inte att det går hand i hand särskilt ofta. Men att inte bli kär i en person innebär väl inte att man är asexuell. Man kan ju tända lätt på personer men ändå aldrig bli kär. Hur gör man när man inte blir kär i den man tänder på? Kan man förena dessa känslor på något sätt? Annars blir man väl rätt ensam i livet liksom. Kram. Ja, det här handlar ju också om asexualitet. Jag är väldigt dålig på det området faktiskt eftersom jag är så pass tvärtom. Men jag vet inte. Alltså ofta går det ju faktiskt hand i hand kärlek och sex. Men det kan ju också vara olika. Jag menar, det finns jättemånga som känner som du. Till exempel en av mina bästa vänner. Har jättesvårt för att bli kär. Jag tror aldrig hon har varit kär kanske. Men ändå kan liksom ha sex med folk och tycka att det är nice. Men du kan ju ha svårt för att binda dig. För jag menar, bli kär och liksom våga falla för personer är mycket svårare än att våga ha sex med någon. För vissa personer så är 6000 gånger enklare än kärlek. Eller för ganska många personer tror jag faktiskt att det är så. Det är ju mycket, mycket läskigare att våga liksom öppna sig för en person. Och våga falla för den personen. För man blir ju annorlunda när man blir kär i någon. Man offrar väldigt mycket. Man offrar lite av sin själ och ger sitt hjärta till någon. Det behöver man ju inte göra när man har sex med någon. Ifall man inte är sån där person som typ vill vänta med sex till äktenskapet eller någonting. För det finns ju folk som tycker att sex är heligt liksom. Men du kanske vill binda dig nu. Du kanske vill bli kär. Och då är det ju väldigt problematiskt. Så. Men min erfarenhet är att ju mer man vill ha någon, ju mer man letar, desto svårare är det att hitta någon. Oftast så handlar det om att man har dåligt självförtroende eller självkänsla. Att man inte känner att man vågar eller vill ta någon annan person på livet liksom. Ofta när man mår som bäst så tror jag att det kommer folk till en liksom som man blir kär i. Och sådär, det känns som att du kanske är en sån person som går på krogen eller träffar folk och har sex med dem och sen så blir de liksom kanske lite kära i dig eller vad man ska säga. De kanske har enklare för att få känslor, kanske förälskade då. Medan du inte känner det, du blir någon spärr på något sätt. Och det är ju klart omöjligt att bli kär eller få känslor för alla som man har sex med ifall man har många one night stands liksom. Om du bara träffar dina tjejer på krogen så och ni går hem och är fulla och lalala så där, så kan du prova att till exempel träffa någon på en dejt, typ gå på en romantisk middag eller på bio eller liksom träffa någon dagtid än att träffa någon natttid så. Men prova det. Prova att gå på någon romantisk middag eller bio eller en lunch och sådär och se vad det leder någonstans. Man måste våga för att vinna och det kanske är så att man inte riktigt vågar. Sen så finns det faktiskt de som är asexuella på det sättet att de kan ha sex och bli sexuellt attraherade av personer men inte bli kär. Det är ju inget fel med det egentligen. Men om man vill bli kär så är det ju såklart jobbigt. Oj. Jag hoppas att du kommer underfund med det här lite mer. Jag hoppas att några av mina läsare kanske kan svara dig också lite mer ifall de känner sig manade och är i samma situation. Då tar vi nästa fråga. Hjälp. Jag är en kvinna som är gift med en man sedan många år tillbaka, men jag har nu blivit så jävla kär i en annan kvinna. Jag har även varit otrogen med henne. Vad fan gör jag nu? Det enda jag vill är att vara med henne. Men vågar jag förändra mitt liv så? Var ger jag mig in i så fall? Jag har aldrig haft en riktig relation med en annan kvinna tidigare, men nu är jag så jävla nerkärad man kan bli.
Jag har bara henne i huvudet hela tiden. Kan inte ha sex med min man för han är inte hon. Panik. Ja, det finns ju flera av mina läsare som redan har svarat i på den här frågan. Väldigt bra svar. En skrev till exempel ett jättefint citat. Det stod: om man försöker gå genom livet utan att såra en enda människa kommer man garanterat att såra sig själv istället. Och det är verkligen så det är. Du kan ju inte leva ditt liv för andra. För att de ska bli lyckliga. Speciellt inte i det här sammanhanget, eftersom de personerna som är runt dig nu absolut inte är lyckliga. Ingen är lycklig. Du är inte lycklig, din man är inte lycklig, för han kommer garanterat känna det här om man inte redan känner det nu. För att när man är med någon och älskar den personen, så känner man när den andra personen är olycklig eller tänker på andra eller är otrogen. Så, och den här andra tjejen är säkert inte heller speciellt lycklig för den här situationen. Det tror jag inte. En av mina vänners vänner hade en mamma då som var tillsammans med en kille i kanske 10 år. Och sen bara märkte att hon var lesbisk. Och blev tillsammans med en kvinna. Och det kanske var jävligt jobbigt i början, men det blev bättre sen såklart. Och nu lever de jättelyckliga. Och jag vet jättemånga personer som jag har träffat i olika sammanhang som har varit tillsammans eller varit gift med en av motsatt kön större delen av sitt liv och sen brytit upp och blivit eller och levt sin dröm liksom, vara med någon av samma kön. Jag tycker verkligen att du ska göra slut, att du ska skilja dig ifrån din man och ta hand om dig själv. Därför att i den här situationen så är det inte bättre att du stannar kvar. Du ska ju inte vara med honom. Du ska vara med henne. Eller åtminstone en kvinna liksom. Och nu är du ju otroligt kär i henne. Och då tycker jag att du ska vara med henne. Om det fungerar. Det du absolut inte ska göra, det är att vara med den här killen. Och du är ju redan ett steg på väg. Ut ur det här jobbiga som du är i. Eftersom du har träffat den här kvinnan och du har varit med henne och du har blivit kär, du har i alla fall hittat dig själv. Du har hittat en del i dig själv. Och det är väldigt viktigt att du tar vara på det nu, så att du inte liksom gömmer undan det, för att då kommer du må ännu sämre. Jag önskar och hoppas att du kommer leva ditt liv fullt ut och göra det som gör ditt hjärta glad. Och det kommer vara fruktansvärt jobbigt och kaos i början. Och alla kommer må skitdåligt. Men i slutändan så kommer det bli så mycket bättre. Därför att just nu så fungerar det inte. Nästa fråga från Emma. Hej San Schalle, otroligt bra blogg. Jag älskar fråga Schalle med dina videoinlägg. Tack. Jag är en tjej på 20 år som inte riktigt vet hur det står till med läggningen egentligen. Har under flera års tid fantiserat om tjejer. Tjejer är typ det enda jag tänder på faktiskt. Jag tänder verkligen på killar med, men nu har jag kommit in i en period där jag nästan bara tänder på tjejer. Jag hade en pojkvän under 4 års tid som det för ett tag sedan tog slut med, och även under vårt förhållande fantiserade jag om tjejer väldigt ofta. När vi hade sex kunde jag till och med sluta ögonen och låtsas att jag hade sex med en tjej och tände verkligen på det. Jag har funderat på om jag skulle kunna vara tillsammans med en tjej, och det tror jag nog att jag skulle. Om jag hittar den rätta så är det helt enkelt den rätta. Det här är kanske en dum fråga, men tror du jag är bisexuell? Kan jag komma ut som bisexuell redan nu, eller börja vänta tills jag faktiskt blir kär i en tjej? Hur ska man egentligen göra? Jag vill så gärna få ur med detta. Berätta för vännerna i så fall. Men något tar emot. Skulle bli glad om du svarar. Kram från Emma. Mm. Men det är klart att det tar emot för dig att du ska berätta för vännerna än, eftersom du fortfarande inte är 100% säker liksom. Och det är inte många som är 100% säkra förrän de har provat att vara med en tjej. Jag tror inte att du är helt straight, eftersom du fantiserat om tjejer och gjort det så länge och även har haft sex med din pojkvän. Det kan ju vara så att det är som en sexuell fantasi för dig. Och då behöver du ju inte vara något annat än straight. Du kan ju tända på det när du tänker på det liksom, fantiserar om det. Men när det väl skulle komma till kritan så kanske det inte är lika kul. Det vet jättemånga personer som har massa konstiga sexfantasier, men som aldrig skulle göra dem till verklighet liksom. Så tanken är ju fri, men det känns ändå som att i ditt fall så är det nog lite mer än street.
jag tror nog att du kanske kan vara bisexuell eller rent av lesbisk. Faktiskt, eftersom du frågat här och det känns som att du har tänkt väldigt mycket på det under lång tid liksom. Men jag tycker att du ska vänta och se vad som händer innan du kommer ut till någon. Om du känner att du vill berätta att du inte riktigt är säker men att du har väldigt mycket funderingar så kan du ju göra det. Ifall du känner att du vågar prata med dina vänner om det så. Du kan ju umgås med lite gayfolk och på gaycaféer eller ragga runt lite på QX och träffa folk i ditt område eller gå på krogen, gå på gayklubbar, åka till London och gå på Candy Bar eller åka till Stockholm Pride till exempel. Lycka till och hoppas att du träffar någon som du kan experimentera lite med. Vara lesbisk.nu